Klockan 12 på måndagen hölls en tyst minut i Frankrike för att hedra de 84 personer som dödades i attacken mot strandpromenaden i Nice. Vid strandpromenaden samlades fullt med människor och vid minnesplatsen lämnades blomsterarrangemang för att hedra offren. Fem personer är nu gripna misstänkta för att ha varit inblandade i attacken och för att ha hjälpt 31-åriga Mohamed Loalei Boulel. Svenska utrikesdepartementet säger att det fortfarande finns ett fåtal svenskar som förmodas ha varit i Nice, men som de ännu inte lyckas få kontakt med.